Välkomna till kvällens fotbollsmatch mellan SIK och Larsmo bollklubb. Det här är en bandad sändning från 30 juli 1999 eller senast i sommar. Som huvuddomare fungerar Lars Sundqvist och linjemän är Janne Rintala och Kurt Byggmästare. Lagen spelar med följande laguppställningar. SIK nummer 1 Steve Lindfors, nummer 5 Jens Dahlgren, nummer 7 Jan Thomas Alvik, nummer 8 Niklas Hägglund, nummer 14 Stefan Starra, nummer 11 Jan Korin, nummer 18 Leif Eno, nummer 20 Mikael Klemets, nummer 22 Henrik Antfolk, nummer 24 Glenn Sundqvist och nummer 25 Kim Strang. Som avbytarspelare är nummer 3 Filip Wikström, nummer 9 Jonas Eriksson och nummer 10 Jan-Erik Mattsson. De här båda lagen har spelat ganska jämnt under vårsäsongen och det här är riktigt i början av höstsäsongen, tredje matchen. Och bland annat så fick Larsmo bollklubb ihop 16 poäng under vårsäsongen. Larsmo bollklubb har följande lagsammanställning. Nummer 1 Ossian Björkskog, nummer 2 Jonas Snellman, nummer 4 Thomas Johansson, nummer 5 Svante Lundqvist, nummer 7 Jonas Björklund, nummer 8 Jan-Ove Björklund, nummer 9 Torbjörn Sundelin, nummer 13 Fredrik Wikström, nummer 18 Johan Litén, nummer 20 Kjell Sjölund och nummer 24 Jonas Ahlsved. Som avbytespelare nummer 11 Ronny Strömberg, nummer 14 Sami Penttinen, nummer 15 Benny Strömberg, nummer 16 Peter Liljekvist och nummer 17 Thomas Liljekvist. Där har vi Kim Strang som gör ett inlägg och tog Jonte Alvik. Se till att bollen går i mål och ställningen är 1-0 till SC. När man har spelat ungefär 6 minuter. Som tränare kan nämnas att har varit Ingmar Kjeld under säsongen och som lagledare är Christer Sjöblom. Vidare kan vi också notera att bland annat så har vi gått in för att försöka få mycket mer juniorer med att börja med fotboll och säsongen börjar alltid i början av juni med fotbollsskolan som samlar alltid ett stort antal deltagare. Senaste gång var det kanske mellan 50 och 60. Sen så fortsätter juniorträningarna över hela sommaren
och då har vi ett 30-40-tal med olika i olika åldrar. Där har vi några supporters med från SIK. Matchen är i övrigt ganska jämn, men SIK tycks ha ett litet övertag för tillfället. Där så kvitterade Larsmo bollklubb och målet gjordes utav nummer 13 Fredrik Wikström och passningen borde ha kommit från Johan Letén. Matchtiden var ungefär 14 minuter. Vi kan också ännu nämna att vi har en spelartrupp på ungefär 25 personer i division 4-laget i år. Och dessutom har vi ett division 6-lag och där har vi nästan lika många. Fast då är medelåldern mycket högre. Inkast för SIK och Jonte Alviksson. Och passningen går nästan fram till Kim Strang. Sen har vi en hörna för SC. Jonte Alvik lägger den. Jan-Ove Björklund som gör en frispark. Inlägget går nästan fram. Där som gjorde Åsjan en bra räddning. Vi kan ännu lite grann nämna om det här, vår verksamhet. Så där är, just som jag redan sa om juniorerna, en viktig del. Och enda problemet där så är att kanske få det där föräldrar eller andra som ställer upp som tränare för det här.
unga pojkarna. Och det här är en sak som vi inför nästa säsong ska försöka få avhjälpt i och med att vi ska samla ihop både de här juniorerna och föräldrarna och försöka se att man ska få något lite bredare trupper igång. Där var det en ganska närmål, men det var Steve som räddade den gången. Där så blev det 2-1 i SE och det var Kim Strang som gjorde det målet. Passningen kom från nummer 18, Leif Enna. Matchtiden var ungefär 35 minuter. Spela en gång på nytt. Och det är nog bara några minuter kvar till halvtid. Där så gjorde man en försvarsmiss, och det betyder att man kvitterar till 2-2. Målet gjordes ut av nummer 18, Johan Litén. 37 minuter är nu spelade. Vi kan också nämna att vi inom det där styrelsen för LBK så har satt upp en målsättning att det här division 4 ska ungefär placera sig i mitten av tabellen. Och om jag minns rätt så under vår säsongen så är det lite grann kanske på nedre halva, men ganska nära vår målsättning. Sen så kan vi ju nämna de började träningarna då i januari, riktigt i början. Och sen då har man varit för det mesta utomhus. Och så har man också utnyttjat det här Risöskolan för inneträningar. Under vårvintern så gjorde man också några träningsmatcher i Sverige, i Umeå. Sen det här med fotbollsskolan så kan man kanske ha lite önskemål att det skulle kunna vara lite på olika tider från den här idrottsskolan och sammanfaller nästan helt och hållet. Och det betyder att många av de här som då eventuellt då friidrottare eller sparkar fotboll så har inte möjlighet att vara med på båda. Det kunde helst vara på skilda. Under skilda veckor det här evenemanget. Kan också ändå nämna lite grann om den här övriga verksamheten. Enda problem är väl förstås som inom alla andra föreningar att få ihop pengar så att den där verksamheten ska fortlöpa någorlunda. Och vi ska säga de här största intäkterna som vi nu har är
kommer då närmast från det där olika lotterier och pappersinsamlingar och sen programblad och dylikt. Utgifterna så är till stor del hyror för den där utrymmen och hallhyror och olika former. LVK har ungefär en budget som går ut på 100 000 mark varje år. Och det där, sen kan vi nog nämna att största delen utav det här just så är såna det där avgifter som går tillbaka till kommunen i form av hyror. Jonas Alsved till Svante Lundqvist och sen det var Kjell Kjölund som försökte se på skott men Steve rensade nästan bort det. Halvtid. Matchen andra halvlek har börjat. Vi går händelserna lite i förväg så kan vi nämna att under säsongen så har man tränat drygt 100 gånger och i serien har varit med sammanlagt 14 olika lag. Man har också gjort upp statistik över gjorda mål och där så ligger några utav Lasmo bollklubbs spelare ganska bra till. Nämnas kan då på nionde plats Ronny Strömberg med gjorda 18 mål. Kjell Fagerholm har gjort 10 mål på 17 plats och ännu Benny Strömberg på 20 plats med 9 mål.
Blir hörna för LBK och hörnan kommer att sättas ut av Jan Ove Björklund. Det blir ny hörna. Vi kan också ännu konstatera att vi har en utmärkt gräsplan i Larsmo för tillfället, och dessutom så gör man i ordningen en gräsplan till i bortre änden utav samplanen, och den kommer då att användas kanske till stor del utav de här yngre juniorerna som träningsplan. Och samtidigt också som det där träningsutrymme för det här äldre när själva gräsplanen inte går att använda. Dessutom kan vi också komma ihåg att vi har varit ganska försiktiga med planen tills vidare beträffande antal träningsturer som man kan ha på det här. Där så var Essi nära ett ytterligare mål, men att Hossi räddade det här ut i sidan och det blev hörna. Att de här träningarna så börjar förstås under vintern och sen fortsätter i april, maj på det där. Där var Jonte Alvik igen framme och det blev 3-2 och passläggare var Niklas Hägglund nummer 8 i SC-laget. Matchen har nu spelats 66 minuter. Jo, sen när man då det där mitten på maj kanske kan ta det här. Där så kvittera LBK till 3-3. Och då hade det gått ungefär 67 minuter. Jo, vi ska säga ändå i mitten på maj när man tar gräsplanen i besittning så gäller det nog att den där hålla ordning på träningsturerna så att man inte förstör det här plan. I synnerhet vid våtväderlek så ska man helst då träna på grusplanen. Thank you.
så igen gjorde S i mål, men det här var tyvärr offside. Det var Kim Strang som var framme, men målet underkändes. Se attackerar igen nu. Där så var det mycket nära igen, men Jonas Snellman kom emellan med huvudet och fick bort bollen på det viset. Det är bara några minuter kvar utan matchen, så den som nu får följande mål kanske tar hem det här 3 poängen. Johan Letin skaffar LBK en frispark ganska nära målet. Frisparken ger sig utav Janue Björklund, men den tas om. Ett inlägg som då Essi så gott som rensar bort igen. Fjärde divisionen, så utav de här 14 lagen så placerar sig LBK på 10:e plats. Där så gjorde Esse ytterligare ett mål. Ställningen är nu 4-3 och då har det nästan gått hela 90 minuter utav matchen. Thank you.